Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Att killar vill lösa våra problem istället för att bara lyssna. Varför alltså, gör ni så tröttsamt? För vi är problemlösare. Ja, jag vet. Och då blir man så här, när kvinnan lättar på hjärtat så tänker man, här ska lösas problem. Aj, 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 vad bra det går. Och ni blir ju vansinniga, för ni vill ju bara att man ska sitta jag förstår, ja det måste vara jättejobbigt. Kom och gråt lite. Men alltså, och jag blir så glad att du säger det. Och nu har ju du minuspoäng här då. Ja, men jag gör det så då. Nej, det jag försöker inte tänka på ibland att okej, nu vill hon inte att jag ska lösa hennes problem. Nu vill hon bara att jag ska lyssna. Men jag känner ju hur fixan i mig bara, men fattar du inte att det är bara att göra så här. Så är det kommer inte dragandes med dina problem om du inte vill ha lösningen. Nej, precis. Men hallå, man kanske har en lösning efter att man har babblat i 10 minuter. Okay. Ja, man vill bara lufta sina känslor. Ja, ventilera. Jag har till exempel gjort så här. Jag vet att jag är sjukt dålig, för jag är man. Jag vill helst inte läsa IKEA-beskrivningen. Så mina tricks nu för tiden, om jag då dejtar någon som är med mig på IKEA, det är att så här, du läser beskrivningen, jag skruvar. Det kan ju inte sluta bra alla gånger. Det slutar bra. För att jag vill gärna hoppa över 2 punkter, för att jag ska vara så här duktig, så jag tror jag behöver läsa jag det här. På allt. Och så bara sitter man och så bara, vad i helvete ska de här skruvarna till nu då? Så är man bara helt rökt. Jag säger det, du behöver en kvinna för att det ska bli rätt. Ja, så är det. Och vad är andra punkten då? Punkt nummer 2. Att killar oftast tar väldigt lätt på saker. Ja. Så tröttsamt. Vad är det sämsta jag hört? Ge mig ett exempel. Okej, till exempel. Jag kommer hem från jobbet. Jag kanske är anställd och har en chef som är dum i huvudet. Och så har jag gjort något misstag. Och jag är såhär, älskling, det har gått åt helvete. Jag kommer få sparken. Chefen kommer döda mig. Och nu vet jag inte, jag har sån ångest. Jag vet inte hur jag ska kunna gå till jobbet imorgon. Och så säger han så här, men du, det där var ju ingen fara. Det löser sig. Så medlåtande. Jo, men min tjej kan komma hem från jobbet och så här gråta över något någon har sagt. Och jag bara, skit i det. Ja! Skit i den idioten. Hon bara, men det var ju mitt när jag höll på med det här. Och så kom han och sa i fel tillfälle. Jag bara, så här, skit i det nu, ta tvätten som du lovade i morse. Idiot. Nu går upp och ligger. Ja. Men Jakob, det är då du ska så här, men älskling, kom, jag gör lite te till dig. Nu sätter vi oss i soffan, sätter på Bolibompa till ungarna och så har vi lite mys och så får du berätta vad som har hänt. Hur bra som helst. Ska jag höra det igen? Men Jakob, kan inte du vara så här lite okänslig också? Men allvarligt, ska vi ligga nu eller ska vi skita? För annars går jag och sparkar lite fotboll. Nej, så kanske jag har faktiskt inte. Det vågar han inte. Men det är sant, det är så sant. Ja, jag vet. Ni är, vi tar för lätt på era problem. Okej, jag ska ändra mig där. Men ni är ju såna drama queens. Det är inte så alls det. Vältreras, vad heter det? Man ska vältra. Vältra oss i. Men jag tror att det här är anledningen till att man generellt tycker att killar är så kallat känslokalla. Ja, precis. För det är också kul när tjejer börjar prata om sina väninnor och har problem med dem. Och man bara, men jag har vänner, jag har aldrig några problem med dem. De bara är där och så hörs man ibland och ibland inte. Det är ingen stor grej. Nej, men det ligger ju i naturen att killar pratar inte så mycket med varandra. Men tjejerna pratar med varandra om allt. Jag menar, män är från Mars och kvinnor är från Venus. Så sant, att ni säger jag dunkar på nå, det är inte samma sak som att jag säger till min tjejkompis, det här känns jättejobbigt. Och så säger hon något fel till mig och så blir det, det är klart att inte bråkar med era kompisar, för ni går ju aldrig så djupt med dem. Nej. Vi står och tittar på fotboll och skriker dumma jävel ihop. Skålar en öl liksom. Det här är Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radion.